Ska vi fortsätta? Vi eh, ska kopiera den här. Med, men istället blir det 33,1 enligt här anvisningarna. Ska vi titta. Så har vi... Det är min tredje då, y är lika med 33,1. Alltså negativ. 12 delar x plus 11 12 dollar. Och Det är min 3. Jag sätter jag in den så får jag 69 x fortfarande plus 25 multiplicerar med negativt 33,1 <coughs> dividerar med 12 x plus 11 12 delar är lika med 27. <coughs> då har vi egentligen vi kan multiplicera direkt med 12 men ja, vi förenklar det. Vi multiplicerar in först då. Så får ni också min Mina... Nej, den ska det vara. Så. Okej, okay, 33,1 multiplicerar med 25 så får vi 827,5 dividerat med 12 och vi har x där plus 11, vad fick vi där? Så behöver vi inte göra samma sak. 11 fick vi, 275 och sen... Ja, och sen får vi 324. 275 12 delar, är lika med 27 och då multiplicerade vi med 12 allihopa så fick vi den här då. 69 69 gånger 12. Jag måste multiplicera innan. Då. 828 828x plus 827,5 ja. Nej, det är minus. Jag ska ta bort den. Minus, ja. Det här är minus. Även den här måste jag ta bort. Minus där. Okej. Okay. Plus 275. X där plus 275 är lika med 27 multiplicerar med 12 är lika med 324. Sen vi 800... Är det bara 0,5 här nu? 0,5x. Eh, om vi har minus 275 där, minus 275. Det här blir 0, så är det lika med eh, Minus 275. Här får vi 49. Dividerar vi med 0,5. 0,5, det är positivt nu. Så x får vi e dividerat med 0,5. Det ska vara gånger två också, 98. Ska vi lösa y nu då? Jag ska använda exakt samma. Så har vi y. Som tre menar i y är lika med. Negativ 33,1. Vi med 98 tolftedelar plus 11 12 dollar. Och Då får jag i är lika med. Vi ska använda min miniräknare nu. Då vi där, där. Så har vi negativt 33,1 multiplicerat med 98 plus 11 dividerat med 12. Så får vi negativt 2, 2, 269,4. Så fick jag negativ 269,4. Så har vi lösningen här. nu Vi skriver det. x är lika med 98 och y är negativ 269,4. 269, det var en fråga här. En liten ändring i koefficient A i detta fall ger en stor ändring i lösningen. Eh, ja, ska vi kunna se förra så har vi K1 är negativ 2,75. Så skriver vi här också, vi tar en annan penna. K1 är lika med negativ 2,75. Och Vi ska leta efter K2 då. Jag kan bara kanske placera dem någonstans. K1 är lika med negativ 2,75. Jag ska leta efter K2, sen jämför vi sen. Eh, K, nej, K2 fick vi negativ 2,76. Det är K1 som vi ska göra. Alltså negativ, 33 negativ 33,1 dividerat med 12. Så fick jag eh, den här K1 som här, vi måste leta efter. Så negativ, så fick jag här nu då. Eh, negativ. Min skärm som ni ser är negativ 2, 7, 5, 8, 3, 3. Som ni ser här. Den här är nästan parallell. Så de träffar jättemycket långt ifrån. Eh, så om, ju, om vi sätter in den i vår. vår med det räknare så hoppas jag att jag, vi får äh, bättre förklaring då. Så. Vi börjar med det första. Så har vi... Jag skriver först här så att äh, ni ser sen. Här ja, har vi negativ 33x plus 11 dividerat med 12. Hela den där då. Och Den andra är negativ 69x i parentes också. Ja plus 27 dividerat med 25. Så nu kanske kan jag ta fram min skärm. Där har jag skrivit. Då. Så ser ni. Inte riktigt, men om man tittar på zoom out och kanske. Och de är nästan parallella. De nästan går ifrån varandra. Om vi zoom-out. Så att det blir... Nej. Zoom-in. Zoom-in igen. Ja, de sätter isär sig men det är lite svårt kanske att se ännu mer. Nej, jo, nu. så ännu mer. In. Nu ser ni att de, de är nästan parallella men de träffar någonstans. Eh, ja. Negativ 44 då, där som ni går ner här. Träffar någonstans. Ska vi titta på den andra då. Exit. Den här ska bara ändras. Select. Men, komma ni Komma 1 bara. Och det här är ännu värre. De ska träffa lite längre bort. Är på grund av att de är nästan parallella enligt K1 och K-värde. Det var den förklaringen som man, man kan ge varför de lösningen är så stor på grund av de K-värdena som är så nära som möjligt. Eh, blev de, de, så, blev de eh, nästan lika så att de blev parallella. Så 0,1 är stor skillnad då i läsningen.